Jag har kanske mitt sjukaste lag på FIFA 23 någonsin. Jag tänkte att jag måste fan ta mig köpa Haaland Team of the Year, så kostar typ så här 4,5 miljoner coins. Ronaldinho ser helt jävla sjuk ut, sen alla andra gubbar runt omkring. Så det är mitt bästa lag, trodde jag. För jag spelade med Haaland i Weekend League, det gick riktigt dåligt. Alltså Haaland var riktigt jäkla dåligt. Så jag bestämde mig för att helt enkelt sälja rubbet och köpa ett nytt lag. Och det här laget som jag byggt nu kommer vara helt sinnessjukt. Ännu bättre lag. Jag har dock pengar över, men det här laget är mycket, mycket bättre. Och vi börjar i målet såklart. Där är vi Ilan Meslier. 51 000 mynt körde vi honom istället för Donnarumma. För jag tänkte, ja men det är typ roligare med honom liksom. Högerbacken är João Cancelo som jag packade under min Timo Fier stream tillsammans med Olle. Jäkligt bra kort. Mittback är Sergio Ramos och Capita. Riktigt bra mittbackar. Jättesvårt att säga om det liksom. Just nu är det väldigt standard. Vänsterbacken är Capte Villa. Det är väl en honom. Och Mondy har ju faktiskt båda två som untradeable i min klubb. Och båda kostar typ 800k styck. Men här har vi Bruno Gmajer som är 287 000 mynt. Och efter att ha spelat 16 matcher med honom och ser det. Jäklar vad bra han är. Han är sjukt billig med tanke på hur bra han är in-game. Jag gillar honom starkt. Och hans lagkamrat är Jairzinho. För vi har en mittfältare för lite. Men Jairzinho är högerytter. Det är ganska tråkigt. Sweaty. Men han har ju klubben. Samma sak gäller Cruyff. För här har vi köpt honom. Han ersätter ju Erling Braut Haaland. 4,1 miljoner coins. Köpt honom ganska dyrt. Och jävla vad bra han är. Men någon som är riktigt bra är såklart Alexander Isak. Som vi var tvungna att köpa när han fick sitt Foot Fantasy kort. Körde de för 300k. Han kan bli uppgraderad. Han är väl typ garanterad 92 rating. Och jag tror att Isak kan bli högre rated och bli riktigt bra. 7 mål, 2 assister på 16 matcher. Han har ju för fan Cruyff och sånt där i CC. Det är klart att han inte gör mest mål i laget. Och någon som är sweaty, det är Mbappé som vi har i laget också såklart. Så i sin helhet ser det ut så här. Vi har en tom position. Men som sagt, det finns ett Hero Playpick som vi ska öppna nu. EA-gudarna, a.k.a. Uffe, Thor och Michaela också på väg in där. Vi behöver få Yaya Touré in till vårt lag. Får vi Lucio? Jävligt fint med Goretzka. Då gör vi om laget och sådär. 3, 2, 1, kom igen! Och vi har minst en. Ah, det är en vanlig hero i alla fall. Kom igen! Det är en vanlig hero, så vi kommer köra den först. 82 fysik. 91 försvar. Ricardo Caravaggio. Snälla World Cup. Det är World Cup! Det är World Cup! Och vi har för övrigt inte Capte Villa World Cup här i alla fall. Ah, 83 pass. Ingen utav dem. 90 skott. 90 pace. Är det Govå, chatten? Govå. Vi kikar. Och det är Govå. Bra kort. Men jag har lämnat in honom mer speciellt tidigare. Govå är dubb. Men inte dubb i min klubb. Vi kör. Spelar nummer 3 nu då. En till World Cup. En till World Cup. Kom igen nu. Nej, det är vanlig. Men Ginola, Yaya, Lucio. Nej, 79 pass, 76 fysik, 90 skott, 86 i pace. Diego Forlan, det håller inte, det håller inte. Det är World Cup, kom igen nu, det är World Cup, kom igen nu. Yaya, någon stark jävel. Ah, det är inte tillräckligt. Vi kollar. Ah, försvaret. Det här är Ljungberg, nej. Yaya kommer nu, snälla Yaya nu. Kom igen nu. Jag kommer göra så här. Ni är de enda som kommer få se det här. Jag kommer bara se på er reaktioner. 3, 2, 1. Han är visad. Vem är spelaren? Vem är spelaren? Visa. Snälla. Nej, det är bajs. Nej, det är bajs. Vem är det? Det är bajs. Ah, du skojar. Du skojar. Aj, Köhler. Govå är ju faktiskt bra, eller var det tidigare. Men det är ingen kille för mig. Trippier där. Pelé. Walcott. Gordon 88. Shit, han går förbi. Åh! Åh! Det gick in! Aj, aj, aj! Vilket mål! Och det är Isak som gör det. Jag tror att jag ska flytta målvakten alltså. Helvete. Nej! Ja, det är klart det är mål. Det var inte som en flit där! Det var inte med flit! Åh, oh, tack! Springer vi, springer vi, springer vi, springer vi. Kom igen nu. Cruyff. Cruyff. Såja! Såja! Amen! Domaren! Skojar han! Måste inte missa hela bollen och tackla min gubbe. Bort. Nej, nej, nej. Hur är det möjligt att han får ta emot den på det där sättet? Såja, Gareth Bale. Tack! Åh,
vilken räddning. Jävlar vad tomt det blev där i mitten. Nej. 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 Jaj. Toja. Man för lag då. Det kommer vara ett riktigt bra lag tror jag. Ja, ah, Diaby is okej. Okay. Det är fina gubbar där alltså. Oj, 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 oj! 3 minuter tog det. Oj, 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 oj! Och där är trean. Jajamän! 3-0, baby! Vi spelar fan riktigt bra! Oh, backlinjen, mittfältet, laget. Det är bra. Ingen offside. Ah, synd. Oj, fan. Helvete. Jag var på läktaren efter det här målet. Aj, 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 aj. Ho, ho, ho! Isak hittar igenom. Oj, oj, oj. Ah, han ragequittar! Lagen vi möter då? Oh, Eder Militao. Ja, den här killen kommer vara duktig tror jag. Så det ser jag fan varje gång jag möter någon. Kör vi boys. Ah! Nej. Nej, den här killen, vad fan, han är så jävla bra alltså. Nej. Nej, killen, det är absolut bästa jag mött idag alltså. 100-100. Och sen om jag får in ett mål så kommer jag inte kunna göra jävla comeback på det här. Nej, det är bara att lämna alltså. 3-0 och jag kommer inte kunna vända det här. Den här killen är alldeles för bra. Vad har han för lag? Han har ett bra lag. Väghås på topp. Oj, oj, oj. Cruyff, har du det där också? Jag måste börja göra något annat där i boxen. Så jag Cruyff 2-0. Enkelt. Kommer fram till hans... Boy, jag kan inte byta till rätt spelare. Alltså, fy fan. Det går inte... Ah. Det gick inte att byta till fucking rätt spelare. Nu är det en jävla... Ah, vad fan ska Ramos? Vart ska Ramos? Nej, snälla. Så jag BS Eckels morsa. Tack, tack. Så jag 4-2. Så jag Cruyff, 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 Cruyff. Alltså, det är ett jävla skämt där. Nej! Nej! Han får det sista. Helvete. Det var inte med flit. Det skulle vara sådär. Ah, han kastar bort den. Han kastar bort den. Ah! Vad gör du? Åh, oh, fy fan! Han sköt aldrig bort bollen. Herregud! Med tumfart sluta. Treback. Guld Davis. Shit. Långsamma passningar alltså. Där har vi den. Smack, smack, smack i boom. Jarsinho! Rage Queen! Okej, okay. Vilket lag. Kul, Väghorst. Men, ja, Touré vill jag bli! Alltså, det är helt otroligt. Varför kan jag inte bli den spelaren för mig? Men, vad fan är det där? Vad fan, jag fattar ni inte? Usch, vad drygt, vad drygt, vad drygt, vad drygt, vad drygt. Okej, okay, kom igen nu. En seger till så är vi nöjda. Vanliga Daiken. Spännande lag, det här bör vi kunna ta va? Hohoho, kylan vi har där! Kylan vi har, Isak baby! Stökigt mål. Jajamän, och vi är klara! Och vi har rank 4 rewards för att jag orkar inte köra fler matcher. Och vi har 3 spelarmål, 3 röda playpick. Vi vill ha Foot Fantasy och Messi. Kom igen nu Messi. Vi börjar med de röda. Argentina. Ah, 87 tar vi dock. Messi, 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 Messi. Kom igen nu. Kom igen nu. Ah, Candreva. Sista jävla chansen. Sista chansen Uffe. Ah, bra fodder dock. Gillar jag. 3 stycken playpicks då. Kan vi få Foot Fantasy? Kom igen. Ah, Declan Rice igen. Kom igen! Åh, oh, Sambo. 2, vad fan.
Jag får ju bara Informs. Put Fantasy. Ja, men det är stegen. Informpacket. Amen. Goda Fock. Müller är Inform. Snygg kille. Och Kobbel. Ja, men det tar jag, det tar jag, det tar jag. Då kör vi 100 kompack idag. Kan vi få Foot Fantasy? Vi har inte fått Messi, med Foot Fantasy får vi inte. Mbappé ställer då. Mbappé ställer bara. Och 125 kompack då. Från Weekend League. Aj. Marco. Marco Verratti. Verratti Busquets. Om du tyckte videon var rolig, glöm inte bort att lämna like på videon. Skriv i kommentaren gärna för vad du fick i ditt Hero Play. Det hade varit kul att veta det såklart. Och glöm inte bort att kolla in min podcast på Spotify och min andra kanal. Jag ska lägga upp Fortnite-content och så vidare. Vi syns i nästa video. Ta hand om er hörni. Jag har en liten piraya i en skål på min sekretär.